Ja, tjena mina vänner. Nu ska jag försöka sjunga en psalm från 1986. Och det är psalm nummer 40. Kristus vandrar bland oss än. Kristus vandrar bland oss än, syndares och sorgernas vän, stannar där en människoröst, ber om läkedom och tröst. Den som bider i härlig grimma vem han är, onda makters överman. Frälsaren vill och kan lösa oss ur dödens band med sin kärlek starka hand. Kristus skänker oss en tro av seger, kraft och ro. Vad vi fåfäng kämpar mot lägens maktlös, för vår fot av Guds kärlek på nytt fött, liv får hjärtat som var dött. Öppen himmel klar över själ som ängslad var, Kristus lever. Där han går blommar evighetens vår, jublande förnimmer vi undens tid ej förbi. Tack för att ni lyssnade, hoppas att jag kom bra.